Amen! Aj, du har gjort bort dig. Nej, men otroligt, mina små mamacitas. Hoppas allting är bra med er och att ni har haft en otrolig dag. Just nu för tillfället när vi spelar in denna video så har det varit en strålande dag. Eller håller du inte med? Alltså, varför säger du mamacitas? Det blir inget. För att Lucas är ju min största idol. Det har varit jättebra väder. Det har varit sjukt varmt hela dagen faktiskt. Oh, ja. Jag har varit ute idag. Hoppas ni har varit ute idag. Du sitter i din bunker. Det gör jag. Och du vet inte vad solljus är. Just nu vet jag inte. Jag var faktiskt ute vid lunch och gick till Ica. Men det var en 5 minuter. Fingelev. Aja, hur som helst. Den roliga timmen, det är reaktionssäsong. Alltså, och, ja, men det är det. Jag antar att ni vet vem Johan är. Vet ni inte vem Johan är så har ni en länk högst upp i beskrivningen. Han har ju börjat grinda med såna här reaktionsvideos nu. Så jag hoppar på samma spår och helt enkelt bara copycatar honom rakt av. Det blir. Ja, och vet du vad? Det är så här, det spelar ingen roll för det är bara kul. Det är kul för oss, det är kul för er. Det är bara ännu mer videos. Man har kikat min kanal så de absolut mest visade reaktionsvideorna, det är när det gör så fruktansvärt ont i folk. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Alltså, folk är ju hemska och vill se folk lida. Ja. Inklusive oss. Jag menar det. Ja, vill se folk lida. Alltså, nej. Det är ju jättetrevligt att kolla på. Förhoppningsvis, eller förhoppningsvis blir denna videon inte gulmarkerad, men det blir den antagligen, så... Like ändå, prenumerera på både mig och Jonkvard. Så kör vi! Skoj! Det blir. Rakt upp och ner. Oj, oj, oj. Aj! Jäklar, så det var. Och vad gör han? Rött kort direkt. Aj, aj! Herregud. Foten rakt upp i ansiktet. Kolla ansiktet. Hur lyckas man med det? Åh, jäklar. Åh, herregud. Men alltså. Ätsning där, alltså, det känns ju lite som att det är med flit. Varför hoppar man upp? Så. Är inte det typ något utav det första man lär sig, att man inte får gå in med dobbarna först, och så verkligen kastar han sig in i brösthöjd med. Och så han tar ju verkligen många meter och sen bang, jubelidioti på högsta nivå. Aj. Aj, det är typ i halsen. Rasch. Aj. Och så Och så gestikulerar han precis som att han inte vet vad han har gjort. Wow, det är för fan en volt. Jäklar, vilken fart. Och nu är det suttigt. Ja, nu är det ju sån stenåldern. Han lär ju däcka alltså. Där hade det ju varit slagsmål på högsta nivå där. Åh, shit. Det är många, alltså det är mycket. Det missar jag. Det missade jag. Wow. Bro. What? Gick benet där eller? Släpp mig! Och det är det här folk vill kolla på. Folk dör ju nästan. Det går så fort. Men alltså, nej. Nu har det spårat totalt alltså. Jag fattar inte varför ni vill kolla på det. Detta är ju egentligen ingenting. Nu sitter jag här ändå som fågelholken man är, men... Och skrattar. Ja, men man skrattar ju inte för att man tycker det är roligt, man skrattar ju för att det är hemskt. Ja, det är så extremt. Det är så långt från verkligheten. Det är inte så att du sitter och skrattar genuint och tycker detta är skitkul. Det är så obehagligt och rysningar i kroppen och... Wow! Du ser, det bara fladdrar ju! Han bröt ju det på sig själv, hans fot! I vita strumpor. Bara fladdrar. Det är helt av. Det är helt otroligt det här alltså. Amen! Nej! Du har gjort bort dig. Blås av. Vem är det? Vem var det? Ingen aning. Nej. Jo. Aj. Ja, nu är det då en jävla... Alltså, det är ju liksom bara ren frustration. Titta, han är ju svinlack där, det ser du ju. Titta. Och sen, alltså, släpp honom. Och inte i honom. Backa då. Är det Ajax eller? Jag vet inte. Det ser ut som det. Vilken jävla klackspark. Ja, men... Varför?
Sätt inte de här på fotbollsplan efter det där, för fan. Nu är det fötterna av, ja. Och så gör han det efter. Ja, men det var ändå... Ja, den var... Det är ju rött, men still. Ja. Här är... Igen, det är Ajax där. Där är Ajax, va? Ja, herregud. Oh, det är så fort två dubbar. Ja, herregud. Uff. Amen! Där. Och så lägger han sig. Vilken gris. Det är roligt att han fick jäkla på ett gult kort. Nu är det ju Sunday League. Herregud, det är som en boll. Målvakten. Vad gör han? Det är bara... Ja, det roliga är att vi sitter ju bara... Det där såg inte och inte att vara med flit. Men det är fortfarande idioti. Vi sitter här och vi har inget mer än att säga än och... Aj. Vad hände där? Nu, han blir arg. Där är mappen inte får sin passning på avsta matchen. Hej då! Nacksving. Alltså, den där. Jag tycker... Ja. Alltså, det brinner i folks skallar. Jag orkar inte med dessa människor. Vad händer nu? Vad smart det där var. Sparka honom så han får bollen istället. Det är så jävla ful. Alltså, om du ser, om du har tänkt på det. Så det är ju inga stor... Nu var detta visserligen Benzema här nu senast. Men det har ju inte varit någon man känner igen. Nej. Det är väl antagligen för att någon fattar att okej. Okay, detta var det första man lärde sig när man började spela fotboll. Ja, exakt. Det är sådana som är lite för dåliga som bara... Herregud. Det är typ som Oliver Sipo skulle spela fotboll. Exakt. Han spelar ju Sunday League, så att det... Aj! Vem var det som gav han den där? Nummer 11 där. Ingen aning. Oh, jävlar vad farlig! Det var fan Portugal. Var det Harry Kane eller? Ja. Krigare som reser upp dock. Men va? Det där var det värsta jag sett. Sket i bollen. Nej. Alltså ni är så dumma i skallen allihopa. Det roliga är jag har ju mött folk som beter sig så. Ja. Nej. Amen. Fattar du ont det gör? Det är skruvdobbar de använder också. Ja. Men aj, hallå! Jag blev jättetriggad. Jag blev så jävla triggad för att det liksom... Gör inte det. Släpp hellre in ett mål för fan. Det är Valdes, eller hur? Det är ändå Barcelona. Ja, liksom. Men alltså där handlar det ju inte om att... Det handlar ju bara om ditt egna IQ. Ja. Gör du det så är du dum i huvudet. Det handlar inte om någonting annat. Nej. Du som människa är genuint. Du finns inte. Men håller du inte med? Det är ju idiotfasoner alltså. Ja. Han lär ju fatta det. Okej, nu kan inte jag göra så här för då kommer jag skada honom. Men det fattar inte han. Ja, eller så skiter han blankt i det. Nej, det är rakt dum i huvudet, Valdes. Oj, jävlar vad vatten då. Helvete. Aj. Adriano. Han var ju en riktig. Den hade jag dock gett. Och där rör jag kanske jag gör. Var det Steven? Var det Gerard eller? Nej. Vad var det? Det var någon annan skalle här. Alltså deras säsong är över. Eller karriär är över liksom. När man får sån där. Fy fan. Alltså fattar du på hälen rakt exakt in i pannan. Dock så är den ju mild i jämförelse med de här handklipp som har varit med. Ja. Och jävlar nej. Full fart liksom. Alltså fattar du hur snabbt det där gick? Aj, så gör den på Terry. Ful kille. Vem var det? Så är det Diaby eller? Jag såg inte var det stod. Ja, det är när han slår. Alltså videon i sig är bra och intressant, men den är så jävla hemsk samtidigt också, för att folk gör verkligen, alltså man illa sig alltså på riktigt. Nej, fan vet jag. Det här var idioti på högsta nivå, men nu har vi reagerat på en sån här video. Jag har ju sett att många vill att vi ska, ja,
gå igenom detta helvete och kolla igenom denna vinen, och det har vi gjort nu. Mm. Och nu får vi ju hoppas att ja, ni som har tryckt in på denna videon, att ni hade det här konsekvenstänket, att detta var kanske inte den trevligaste videon på jorden. Men nu har vi gjort den. Det har vi gjort. Jag kan säga så här, alltså, vill ni se en till så kan jag absolut kolla på den. Ja, du kan, det tar du dig igenom. Det fixar du. Det fixar jag. Det är enkelt. Så hur som helst, har ni inte prenumererat får ni göra det. Kika in Jevanders kanal. Vi kommer antagligen reagera på en jävla massa grejer på hans kanal också. Så ner, kika in den, prenumerera. Och så gillar denna videon också och prenumerera på mig också. Det fixar ni. Nu får ni ha det så jävla bra. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Puss på er. Hejdå, hejdå, hejdå. Hälsa Oliver Sippos i Varberg. Fingade.